Ja, lite sent. Bättre sent än aldrig. Men nu har det alltså blivit dags för Mass Effect 3-recensionen. Och Mass Effect, för er som inte vet, är ju då den här trilogin från BioWare som helt enkelt ska ta sci-fi-RPG till nya höjder. Första spelet i serien, där fick vi alltså bekanta oss med Shepard och vi har ju följt honom genom serien. Och hur det här kommande hotet av The Reapers alltså skulle lösas och även då en del andra sidoäventyr alltifrån i ettan till tvåan. I trean då har alltså Reaper-attacken äntligen kommit hit. Jorden är under attack och flera andra planeter och system har också blivit attackerade av Reapers och samtidigt har vi då det här hotet från tvåans kan man säga intressantaste tillägg i storyn, nämligen The Illusive Man och Cerberus Corporation. Så, för att göra en lång historia kort. Storyn i det här spelet är faktiskt väldigt liten. Och det känns faktiskt väldigt tungt att säga det, men det här är en otroligt stor besvikelse för mig. Om man ska göra en uppföljare, en trilogi och har tänkt sig en trilogi i episoder så som man har gjort det redan från början så känns det som att man behöver betydligt mer content än vad man faktiskt har. Man fyller ut världen med massor utav småsaker som egentligen inte spelar någon större roll. Och det är på något vis precis som överlag med spelet så att storyn i Mass Effect 3 känns mer som en fasad snarare än någonting som faktiskt existerar. Spelet i sig är väl en utveckling utav tvåan kan man säga som i sin tur gick ifrån ettan ganska mycket. Och jag tycker att evolutionen utav Mass Effect har mer eller mindre gått ifrån att vara ett skjut-RPG till en shooter, en cover shooter och spelsystemet om än kanske trevligare att arbeta med i tvåan och till viss del i trean, men inte alls lika intressant. Man kan tycka att jag är lite hård när jag trackar ner på tvåan och trean spelmässigt, men faktum är att det är inte så jätteroligt att spela. De beslut man kan fatta kring sina karaktärer spelar ganska liten roll skulle jag tycka. Det beslut man kan fatta som spelare taktiskt spelar inte heller någon större roll. Och faktum är att stats mer eller mindre är skyddade och även om det här kanske öppnar upp för en annan typ av spelidé så tycker jag att det går emot vad man egentligen ville ha ut av spelserien. Och om man också ska göra det på det här viset så tycker jag att det är lite trist att man inte går fullt ut på det då och gör så att äventyret känns, ja, att det känns som ett äventyr att faktiskt placera ut stats, att man inte riktigt vet saker och ting och att det är det som är själva tjusningen. Istället känns det som att man systematiskt arbetar med, okej, jag ska utrusta mina karaktärer med de här vapnen, jag ska ha de här uppgraderingarna, jag ska ha de här statspoängen. Den här karaktären gör det här, den karaktären gör det här. Och så managerar man det här om och om igen. Och det är inte alls den utvecklingen som ett RPG ska ha enligt min mening. Och inte heller då kanske ett RPG med dolda stats. Vilket gör att hela spelidén fallerar enligt mig. Och Mass Effect 3 alltså får en otrolig bakläxa. Och faktum är att det började nästan lite lätt med det här i Mass Effect 2. Men Mass Effect 1 kände jag inte alls utav samma idé. Jag kan också tycka då att även om spelsystemet i sig blev bättre i tvåan så ja, i trean så är spelsystemet lite, det är nästan som med första spelet igen där det var väldigt mycket buggar. Och buggarna i första spelet var ganska tråkiga att ha. Men buggarna som finns i trean är ju allvarligt eftersom att de har utvecklats ifrån någonting som förmodligen var trasigt. Och istället för att förbättra system ifrån tvåan så har man alltså försämrat. Och det här är ju då i mitt tycke förskräckligt. När jag snackar om Mass Effect 3 så brukar jag alltid säga, eller överlag uppföljare, att en uppföljare ska antingen göra på två olika sätt. Där det ena sättet också har två möjligheter. Nämligen att en uppföljare kan antingen gå i helt nya spår och försöka utveckla serien. Och i det spåret då kan man alltid göra något helt nytt. Eller så kan man försöka arbeta vidare på det som har funnits och försöka göra det bättre. Men det andra spåret, som jag ser det som jag hade hoppats på med Mass Effect, det är att man
kör på med det man redan har. Att man hade utgått från ettan och bara gett publiken mer. Och det kan kännas bakåtsträvande, och jag, absolut, jag gillar att man försöker att utveckla genrer och skapa nya spel. Men om man inte känner att man lyckas med det här, då är det väldigt tråkigt att man utnyttjar en spelserie som man faktiskt älskar. Ettan är ju ett av mina favoritspel, om inte det favoritspelet det året åtminstone. Och då känns det ju väldigt tråkigt att uppföljaren sen inte var riktigt det jag hade förväntat mig, även om det faktiskt var ganska bra. Men att sen trean då, som jag nu anser, är en total katastrof. Och just det faktum att man har valmöjligheten att spela spelet på ett helt annat sätt, man kan ta bort valmöjligheter i spelet, att man alltså inte rollspelar, det är ju helt obegripligt. Jag tycker också att även om karaktärerna kommer tillbaks lite grann, så känns de inte riktigt bekanta för mig, vilket är väldigt tråkigt. Jag tycker också att väldigt många utav dialogerna har tagit ett steg tillbaks, att saker och ting känns träigt, att stelt, och precis som spelsystemet så är hela spelupplägget en fasad. Det är en storleksfasad där allting ser ut som att det är enormt, men det egentligen är en massa väggar med tomt innehåll. Där man är, istället för att man kan utnyttja någonting, så kan man stå där och titta på det och fundera på, här skulle det kunna ha varit någonting bra, men det är inte någonting bra just nu. Och det är ett spel som inte är färdigutvecklat i min mening. Och just det faktum att sluten sen, som det har klagat så mycket på, nu ska ändras, är ju ett tecken på att man har rushat ut någonting, och att man måste nästan ge fansen någonting tillbaks, eftersom att man känner sig besviken över vad som har hänt. Och det kan väl tyckas lite konstigt att ta upp en sån sak i en recension, men det påverkar ju faktiskt. Jag menar, även om jag inte hade vetat om att folk inte gillade det, så nu när jag har sett de olika sluten, det är ju så billigt så man blir ju, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Man funderar ju på liksom om spelserien inte har någon betydelse för utvecklarna, utan att de egentligen faktiskt bara såg pengar. Men samtidigt då, när man gör en sån här fanservice i efterhand, ja då blir det ju, blir en väldigt dubbelmoral skulle jag vilja påstå. Mass Effect 3 kan man nästan jämföras med så som Dragon Age 2. Men det jag tyckte å andra sidan, att Dragon Age 2 skapade någonting nytt och gjorde det bra. Alltså, man gick ifrån vad fansen ville ha, men man gjorde en bra grej, en bra produktion. Här gör man samma sak, men det är inte färdigt och det är inte godkänt helt enkelt. Det ska väl sägas dock att det tar inte så jättelång tid att spela igenom om man kör raka vägen, om man säger så. Och det finns en hel del intressanta sidequests. Spelet rycker till ibland, och produktionsnivån på spelet, alltså den möjlighet man har haft att utveckla saker och ting, den finns ju där, och det lyser ju igenom att det här är en stor produktion och röstskådespelare och sånt som ändå har ställt upp, men som kanske inte presterar, och där animationer och röstskådespelare inte passar ihop. Men i slutändan måste jag ändå ge Mass Effect en 4 i betyg, för det här är en stor, stor besvikelse. Det har gått ifrån att vara ett storspel till ett ganska, ja till och med under mediokert. Och om man inte redan är ett fans utav spelserien, så är det ingen anledning att ta upp det här helt enkelt. För mig hade det nästan känts bättre om man hade lämnat spelserien vid ettan. Tvåan var väl okej, som jag säger, men trean, det här är alltså ett svek utav utvecklarna utan dess like. Och min största spelbesvikelse på riktigt, riktigt, riktigt lång, ja om inte kanske min största spelbesvikelse någonsin. Och då tycker jag ändå inte att spelet är liksom bedrövligt, men det är just det faktum att förväntningar, och man måste ju nästan ha förväntningar på en sån här produktion, och det är det som är tråkigt, för att hade man liksom safeat och bara kört på ifrån ettan, så hade man ändå lyckats gjort ett betydligt bättre spel, och man hade kanske varit besviken då också och tyckt meh. Men samtidigt, nu blir man ju istället upprörd, och det här är ju inte vad man som utvecklare vill. Och dessutom så både har det inte gått heller inför framtiden och spelstudions ambitioner och förtroendet som jag har för en spelstudio. Så Mass Effect 3, en 4. Nästa gång, då blir det Dungeon Hunter Alliance. Vi kommer också ha en PS Vita recension och en del Wii RPG, så hoppas ni hänger med mig då. Undertaker out.